Hej och välkomna till Kristdemokraterna och Öppna kanalen. Idag har vi glädje att presentera för er en profil inom Kristdemokraternas förbund och framförallt vår toppkandidat till EU, Ella Wallin. Välkommen er. Tack så mycket. Hur känns det i Växjö? Det känns jättebra. Ni bjuder på lite solsken. Det hade vi inte i Stockholm i morse, så det känns väldigt fint. Jag vet att du är den yngsta toppnamn inom till EU-valet då. Och förmodligen många frågor runt omkring det också. Hur är det att vara så ung och så rutinerad att komma till ett så stor val som EU-valet? Ja, jag får tacka för komplimangen där. Jag fick en fråga utav Kristdemokraternas valberedning under hösten och jag behövde lite tid att överväga det om jag skulle tacka ja, men jag blev faktiskt väldigt hedrad och lite chockad själv när jag fick förfrågan. Och jag tycker att det är väldigt modigt utav Kristdemokraterna att våga satsa på en lite yngre kandidat. Och vi är ju faktiskt två kvinnor också som toppar. Och Sofia Modi som står tvåa är väl också i 30-årsåldern. Mm. Så att, jag tycker att det är ett väldigt bra grepp utav partiet och modigt att satsa. Mm. Jag vet att du är väldigt engagerad i många olika frågor. Och en av dina... Alltså viktigaste frågor är väl miljöfrågan. Hur är det i förhållande till Sverige? Hur är det i förhållande till kommunen? Många människor säger att det inte är så viktigt med att delta i till exempel EU-valet. Men jag hävdar också att det är viktigt att vara med för att påverka. Kan du ge oss en liten bakgrund om det här med miljöfrågan och EU? Precis, Kristdemokraterna har valt att prioritera klimat- och miljöfrågan väldigt högt. Så vi har valt dem som en av våra fyra toppfrågor nu inför valet. Och även en fråga som jag hoppas att få jobba med om jag skulle få ett mandat i Europaparlamentet. Och jag tror att miljöfrågan och klimatfrågan är vår tids ödesfråga. Att komma till rätta med klimatproblemen, det är någonting som EU måste prioritera. Därför att det spelar ingen roll om Sverige eller något annat enskilt medlemsland skulle rena sina utsläpp med 99,9%, så spelar inte det någon roll om inte våra grannländer gör det. Och därför så funkar EU så bra som en plattform att samarbeta på när det gäller de här frågorna. För att om EU bestämmer sig för en sak, då får det verkningskraft i 27 länder och då blir det en så mycket starkare effekt. Och problemet är att vid ett varmare klimat så kommer isarna att smälta och det gör att havsnivån stiger. Och för ett land som Indien till exempel så skulle det innebära om Bombay och Calcutta skulle hamna under vatten så skulle det drabba 60 miljoner människor. Och då skulle vi kunna vänta oss ökade flyktingströmningar till exempel. Och det blir ett problem och det kan man inte blunda för. Även om det är finanskris nu, även om det är ekonomiskt väldigt oroliga tider, så kan man inte nedprioritera klimatet, för då kommer vi få betala kostnaderna för det senare. EU som stor organisation har väldigt stor roll i det här, men vad har vi från Sveriges sida och vi som är vanliga individer för roll i det här? Sverige har en jätteviktig roll, för att om vi visar att klimatfrågan är viktig för oss, då kan vi på det sättet ta ledartröjan och ta täten i den här frågan. Och den svenska alliansregeringen har ju valt att minska de svenska utsläppen med nästan 40%, och det är mer än vad EU har beslutat. Så på det sättet så menar jag att Sverige kan vara ett exempel. Nu kommer Sverige också ta över ordförandeskapet i EU, och det innebär en stor möjlighet att sätta dagordningen. Och där har ju den svenska regeringen också valt att prioritera klimatet. Och det tycker jag är väldigt positivt. Sen kan man också som enskild ledamot faktiskt i parlamentet påverka väldigt mycket. Anders Wijkman som har suttit för Kristdemokraterna nu 10 år. Han har varit med och varit rapportör för till exempel biobränslen. Och han har varit med och pratat mycket miljöbistånd till exempel till de fattiga länderna. Och det är någon som har sagt att en påläst och kunnig och duktig parlamentariker kan ha mer makt än en minister. Så att, jag hoppas verkligen att jag ska få jobba med klimatfrågorna, för jag tror att de är så oerhört viktiga och det har att göra med vår framtid och våra barns framtid.
Jag vet också att en annan fråga som du brinner för, det är människor och människor i helhet. Några viktiga argument för till exempel en mer reglerad kontroll av narkotika i Europa. Vad säger du om det? Kristdemokraterna har en väldigt tydlig människosyn. Vi säger att alla människor har ett unikt människovärde som inte får kränkas. Och det gäller också i lagstiftning och politiken att peka på de människor som har en svagare ställning och att lyfta upp dem och att helt enkelt se till att samhället fungerar. Och därför så tycker jag att det är helt enligt kristdemokratisk politik att föra en ansvarsfull alkohol- och drogpolitik där vi säger helt nej till droger och att vi vill kontrollera alkoholen som också är en drog men som egentligen är väldigt socialt accepterad idag. Och jag tycker verkligen att det är ett problem att vi har så höga införselkvoter. Man får ta med sig 230 liter alkohol när du kommer från semesterresan i Spanien. Och det är också så att 385 000 barn lever idag med en förälder som missbrukar. Och det är för dem som vi behöver en ansvarsfull politik. Mm. I förhållande till Europa, hur är den siffran? Ja. Det måste handla om mycket, mycket mer folk. Ja, faktum är att det här är ett ganska stort problem i Sverige. Och det visar också att just våldsbrott som begås under påverkan av alkohol är väldigt, väldigt många i Sverige. Och jag tror att Leif G.W. Persson har sagt att utan alkohol så skulle det inte ske några våldsbrott. Så det här är problem och därför så behöver vi föra en restriktiv alkoholpolitik. Vi vill begränsa införselskvoterna, vi vill begränsa reklamen av alkohol till exempel. Och vi vill se till att minimiskatterna som EU har satt upp, man har försökt harmonisera alkoholskatterna, att de ska höjas. Därför att idag pågår också ett lågprisrace efter den billigaste alkoholen i Europa. Så nu åker man kanske inte bara till Europas vackra huvudstäder utan nu åker man för att handla alkohol där det är så billigt som möjligt. Ja, det är många större utmaningar du har framför dig. En annan sak som jag tycker är viktig är att understryka vikten om att delta i ett EU-val. I alla val, som både till kommun och parlament och riksdag. När ska vi till valet nu? Den 7 juni är det val och tyvärr så har valdeltagandet sjunkit. Sen det första valet till parlamentet var 1979 samtidigt som jag föddes. Och efter det så har det tyvärr sjunkit valdeltagandet och det ser jag som ett stort problem. Därför att EU riskerar att bli en låtsasdemokrati och de som sitter och representerar alltså 500 miljoner människor i parlamentet. De har inte samma tyngd om inte fler har varit med och röstat fram dem. Så att det är jätteviktigt att alla svenskar går och röstar i det här valet, alla europeer. Det kommer att vara 375 miljoner röstberättigade i Europa. Så det här är ett väldigt stort och öppet och fritt demokratiskt val. Och då tycker jag att var och en ska tänka efter vilket Europa man vill se och vilket parti som bäst kan föra fram ens åsikter. Och jag hoppas ju såklart på många röster för Kristdemokraterna. För det är en röst på en aktiv klimatpolitik, det är en röst för en ansvarsfull alkoholpolitik. Och det handlar också om att stoppa människohandeln och det är någonting som jag tänker jobba för. Kan man säga att demokratin har olika delar och en av de delarna är själva strukturen, valet och riksdag och kommun och landstingen. Det finns en annan del av demokratin som är människorna som ingår i demokratin. Vilka är de främsta grunden kan man säga för att vara en god demokrat skulle du vilja? Jag tycker att det handlar om att hela tiden kämpa för demokrati, för frihet, för rättvisa, för jämställdhet. Man får inte ta de här värdena för givet. Och EU för mig är en värdegemenskap. Så de som delar samma värderingar är välkomna att ansluta sig. Jag tror att EU tjänar på att växa på det sättet. För då blir det fler som helt enkelt antar de här värderingarna som är bra för samhället. Men vi kan inte ha det på det sättet att människor bara går och röstar vart femte år och sen så struntar man i demokratin. Utan att vi behöver en EU-debatt i Sverige, vi behöver prata om de demokratiska frågorna, vi behöver prata om fredstanken. Och vi kan heller inte ta för givet alltså att vi har fred i Europa.
Därför att när deklarationen lades fram 1950, då var det precis efter ett våldsamt krig i Europa. Och Europa låg i spillror, och det var för att försäkra freden som man ingick i det här samarbetet. Och vi har sett hur Ryssland utövar aggressioner mot Georgien till exempel under 2008. Och vi har också sett oroligheter på Balkan. Så att jag tror att det är viktigt, särskilt för den unga generationen, att komma ihåg att Europa har en historia utav krig. Men tack vare EU så har vi konsoliderat freden. Och EU kan vara en garant för freden i Europa. Och det hoppas jag att man kopplar ihop EU med, just fredstanken. Du nämnde lite snabbt det här med människohandel. Mm. Det är ett jättestort problem i Europa. Mm. Mm. Det drabbar inte bara Europa utan hela världen. Mm. Även då oss i Sverige. Men ja, det gör det. I Sverige är det en fråga som man inte diskuterar så mycket om. Hur skulle du kunna agera för att frågan skulle vara mer aktuell än vad det egentligen är? Ja, det finns beräkningar som säger att ungefär 500 kvinnor och barn kommer till Sverige varje år för att utnyttjas i det som kallas för trafficking. Och det är ett jätteproblem. Det är många som kanske väljer att blunda för det, därför att det är väldigt svåra frågor, och det är tragiska människoöden som ligger bakom. Och det är en del av den organiserade brottsligheten. Man får väl säga att med en ökad rörlighet i Europa så har de här problemen eskalerat. Och det är väl baksidan av globaliseringen, och därför så måste vi prioritera de här frågorna också. Och det som Kristdemokraterna har föreslagit, det är att vi behöver bilda opinion för att prostitution inte ska vara lagligt i Europas länder. Så vi vill exportera den svenska sexköpslagen som säger att det är förbjudet att köpa sexuella tjänster till hela Europa. Sen vill vi också ha ett vittnesskyddsprogram så att de som vittnar i rättegångar mot då förövare, att de ska skyddas. För att idag så blir de ofta utsatta för repressalier i efterhand. Så att det finns en rad åtgärder som man skulle kunna göra på det här området. Men jag tror att det viktigaste är att man börjar prata människosyn. För att om man har en människosyn som säger att det är okej att köpa en annan människas kropp i EU, då har vi ett väldigt problem. Och då ser vi inte på människovärdet på samma sätt. Och tyvärr så är det en väldigt liberal syn på prostitutionsområden i många länder i Europa. Och där tror jag att vi i de skandinaviska länderna framförallt har väldigt mycket att säga till om i EU. De här frågorna som du lyfter, både miljö, människosyn, alkoholfrågan. Det finns ju en stor kristdemokratisk rörelse i Europa. Delar de värderingar med oss i Sverige? Utnyttjar de oss som referens? I de stora frågorna, ja, alltså i de stora dragen. Sen finns det till exempel frågan om prostitution som skiljer partierna åt. Och där är jag beredd att påverka mina kollegor inom de kristdemokratiska partierna, till exempel Tyskland, för att få till en förändring. Så där har vi mycket att göra. Men när det gäller klimatet till exempel, när det gäller organiserad brottslighet och ekonomi, så skulle jag säga att vi står varandra väldigt nära. Men det finns saker som skiljer. Några privata frågor. Du har familj. Jag är gift och har en liten son. Som är? Han är 1,5 år. Och bor i? Jag bor i Vallentuna utanför Stockholm. Och är född i Stockholm också? Nej, jag är faktiskt född i Jönköping. Men jag är uppväxt i Uppsala och utanför Stockholm. Tack så mycket, Ella. Tack själv. Tack ska ni ha. Det var Kristdemokraterna från Växjö. Som sagt, glöm inte att gå och rösta den 7 juni. Det är oerhört viktigt för oss alla att delta i demokratin. Då har jag sagt någon gång att demokratin måste man övervinna varje dag. Tack så mycket. Hej.